Han kan inte laga mat, han kan inte tänka klart. Han kan inte sova som han ska. Vad har jag nu ställt till? Är det detta som jag vill? Det frågar sig han det varje dag. Så vad ska han ta sig till när han inte får göra som han vill? För han är fast i ett handikapp och han önskar han slapp leva som man gör idag. För han har fingret i en guldring. Han har fingret i en guldring. Han har fingret i en guldring och kan inte komma loss. Han har fingret i en guldring förstås. Hur han fastnade där, han lovar och svär att det tänker han inte säga er. Men han sa något om en mus med Nina bakom Folkets hus. I Röforsen sa han inget mer. Men hur ska han göra nu när han vid sidan har sin fru? För det är väl ingen som blir tänd på någon som är så bränd och har fingret i en ring som alla ser. För han har fingret i en guldring. Han har fingret i en guldring. Han har fingret i en guldring och kan inte komma loss. Han har fingret i en guldring förstås. Han har svetsat på sin guldring, han har hamrat så hårt. Han har filat och slipat men sitter kvar ändå. Han har pratat med Pekka men han säger nej. Hjälpa dig få bort det kan jag ej. För han har fingret i en guldring. Han har fingret i en guldring. Han har fingret i en guldring och kan inte komma loss. Han har fingret i en guldring förstås.